Good morning Internet. Det är måndag morgon och det har inte varit en tråkig helg. Det är sällan tråkigt på internet. Facebook har ju blivit hackat. Och hela den här historien den började egentligen i, eller vi vet inte men vi kan misstänka att den här historien började i fredags för en vecka sedan. När den taiwanesiska hackern shang Chi-Wan -Chi gick ut och sa att han skulle livesända nu i söndags, alltså igår. När han raderade Mark Zuckerbergs Facebook-konto. Och det blev ju naturligtvis en, en massa uppståndelse runt det här. Och det blev inte mycket mindre uppståndelse när han sen helt plötsligt sa att, nej jag har ångrat mig, jag kommer inte att göra det här. Och det sammanföll ganska väl med att Facebook gick ut och berättade att 50 miljoner konton hade blivit hackade. Um, det finns ingen bekräftelse på något samband här men, men det gör ju hela saken lite mer intrikat. Men nu kan vi släppa Shang-Chi-Wan och, och fokusera på det här hacket istället. Ni har förmodligen redan läst om det. Det har varit mycket uppmärksamhet i helgen. Ett par Alltså först lite kort bakgrund. Då. Det som hände, det var att 50 miljoner konton fick en så kallad access token kapad. Så att någon har kunnat använda ditt konto som om de var du. Och det exakta omfattningen av vad de har kunnat göra är inte känt än. Men det finns skäl att misstänka att de faktiskt har kunnat göra allting som, som du har kunnat göra. Och att det inte är känt än, det beror inte på att Facebook brister i transparens här. För det måste vi ge dem en eloge för. De har varit på bollen hela tiden. De har varit öppna. Utan det är helt enkelt att det är så avancerat att försöka förstå de här intrången så att det tar tid att reda ut det. Men vad vi vet är hur det gick till i alla fall. Och det är alltså tre stycken buggar, tre stycken misstag. Inte, inte illasinnat och egentligen inte feltänkt utan tre stycken buggar som sammanföll. Och när man liksom kopplade ihop de här tre buggarna och hade ett vicious mindset och var lite elak och ville busa så kunde man alltså extrahera sådana här access tokens då ifrån 50 miljoner användare. Och det kan man säga att det har gjorts. Um, och det här är ju naturligtvis allvarligt men ett par tankar som, som, som slår mig då det är att för det första skalan här kanske, 50 miljoner användare det är ju sjukt mycket. Jag säger sen om man 40 miljoner användare till och, och säkrade upp också, men där har man inte sett att det har skett något intrång. Men såhär, 50 miljoner användare det är sjukt mycket. Samtidigt är det 2% av, av Facebooks användarbas. Drygt 2% av Facebooks användarbas. Man pratar om ungefär 2,4 miljarder aktiva användare. Och det är sånt här, det är sånt här bisarrt perspektiv på något vis. Att det största dataintrånget de har haft någonsin 50 miljoner användare och det är fortfarande bara 2% av, kod, alltså av, av användarbasen, då, då förstår man liksom hur, hur stort det här är. Den andra tanken, det är just tillbaka till den här komplexiteten i de här systemen. Jag har inte sett någon aktuell uppdatering nu på hur många rader och kod Facebook består av och hur många, hur många olika komponenter det är så att säga, som samverkar varje gång du gör en inloggning på Facebook eller varje gång du gör en aktivitet. På Facebook. Men det är, alltså, det, är ju, det är ju naturligtvis oerhört komplexa system. Och då blir det lite grann, jag tror Mark Zuckerberg i, i, i sin öppna presskonferens här i helgen, att, att han beskrev det själv som en, en terrorbalans lite grann Alltså eh, medel och motmedel hela tiden. Det är en ständig jakt. Vi kommer att behöva uppleva sådana här, såna här tabbar. Eh, och det är nog just runt det som jag tror att vi behöver fokusera våra egna tankar och göra någonting vettigt av det här. Och jag har väl två rekommendationer. Naturligtvis förutom allt det här med att du ska säkra upp ditt konto så mycket som möjligt och så, så, så två saker vill jag att du ska göra. Det ena är att när sånt här händer så ska du alltid förhålla dig lite skeptisk till information som far omkring. Till exempel så gick det ett rykte i helgen här om att Facebook blockerade, den som ville informera om den här buggen, att Facebook om den här säkerhetsbristen, att Facebook blockerade de posterna. Eh, vilket helt enkelt bara visade sig bero på att det var så många som postade samma länkar så att Facebooks spamfunktion eh, kickade in. Så det var inte alls så att Facebook försökte se till att de inte skulle kunna berätta om just det här. Utan det var helt enkelt spamfiltret som kickade in. Så liksom, var lite skeptisk till följdinformationen runt en sån här grej. Och det andra är att ta varje som här tillfälle i akt att fundera på, vad är de konkreta riskerna för mig här? Vi måste hela tiden göra en bedömning av vår egen säkerhet. Och då ska vi inte gå på magkänsla och ryggradsreflex bara och säga att det här är otroligt farligt. Vi kan säga att det är otroligt dåligt och det är svagt och, och trots förståelse för komplexa system så kan vi tycka att det här ska inte behöva hända. Men vi måste göra en riktig riskanalys också. För att om vi kommer fram till att den här sortens intrång och att någon får tillgång till min Facebook-data är så jobbiga för mig att jag inte kan leva med det. Ja då har vi inte på Facebook att göra. Men om vi däremot gör en ordentlig riskanalys och kommer fram till att, ja det här var dåligt men det var inte speciellt farligt egentligen. Det var inte som att de hackade mitt bankkonto eller att de kunde eh, stänga av mitt kylskåp eller någonting. Då får vi ha det förhållningssättet till det här istället. Um, så, så att vi liksom klurar på det där. Sen det tredje vi kanske kan klura på, det är rent generellt det här med skala. Jag nämnde ju 2% av användarbasen. Det finns en annan aspekt här och det är att det nu pratas om att Facebook kommer att få böta för det här. Eller kanske inte, man informerade tidigt om det så man kanske slipper undan böterna. Men i alla fall, man kan böta upp mot 1,4 miljarder euro för det här då. Och det ska då jämföras med att det just nu cirkulerar uppgifter från Goldman Sachs om att, att Google betalar 9 miljarder, under 2018 betalade 9 miljarder dollar till Apple för att vara den förvalda sökmotorn i, i sökrutan i iOS och i, i Macen. Eh, och att, eh, nu ska vi se, det var 9 miljarder, jag tror man sa 12 miljarder, just det, att man siktar på att det kommer ligga på 12 miljarder dollar 2019. Så att det finns en economy of scale här som inte är helt oväsentlig. I alla fall. Starta huvudet, alltid. Så fundera på information och desinformation och gör sedan utvärderingen i efterhand. Är det här farligt eller är det bara dåligt? Viktigt att tänka på. Det här var en sak idag. Jag heter Joakim Jardenberg. Tusen tack för att du hänger på. Och så ses vi igen imorgon.